Hej och välkomna till en ny video. Vi tänkte bara unboxa den här lootboxen. Nytt Junkrat skin, ny voice line till McCree, spray till Roadhog, spray till Junkrat. I sånt fall skulle du fått en duplicate. Vad sa I am the quick. Åh, den där måste jag ha. Men jag har faktiskt... Jailbird. Jag har faktiskt Beachrat. Men jag tar den där då. Ja, den här gubben som sitter bredvid mig har Beachrat. Och det är alltså Junkrat's nyaste vinterskin. Ja, för att de bor ju i Australien är det väl? Ja, och då är det ju sommar just nu. Ja. Eller, ja det är ju mars ute nu. Det är sommar då. Ja. Nu så tänkte vi göra sexpack. Nej. One shot, one out. Nej, det är för mycket pengar. One shot, one out. Får se. Paintball. Nej, jag kör one. Jag gillar inte sådana som inte är Anna Paintball. Eller någon sniper paintball. Oj, min stol. Min stolas makaronas. Kanonas! Ja just det här skinnet. Det kom i Nyaste. Year of the Dogs. Jag ägare har allvarligt inte fått ett enda skin. Jag har bara fått en emote till Diva. Jag har inte brukat till igen. Spelet det kallar mig för en diva. Ha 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 ha. Inte Ha kul. ha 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 ha. Så. Fast vi bor inte i Sundsvall. Vi ger inte ut var vi bor. Vi bor i Sundsvall, vi kommer inte välja vart i Sundsvall vi bor. Det roliga är att det brrrrar. Men nu har ni fått en överraskning. Och det här är nog första gången när vi släpper två videos på samma dag. Eller hur? Ja, det är det. Den här kommer inte vara lika lång som den andra, men... Ja, ni kan... 10 minuter typ kanske den kommer vara den här. Ja, Vi måste ju typ visa er hur bra jag är som maskin. Åh gud, jag blir väldigt trött. I din arm eller? Ja. Och ja, just det, jag har haft gympa idag. Jättejobbigt. Liten ninja. Hette han en liten ninja? Ja. Okej, nu får du liten ninja cred. I den Alex Öpfu. och den i den andra videon som vi släpper lite tidigare, typ en sekund tidigare. Där får Rapper Ducky 05 med cred. Och nu så får vi se vilken som får cred nästa gång. Oj vad så det är. Nu är det bättre. Förlåt för vår videokvalitet. De som är nya från vår kanal. Ge oss snäll feedback och inte dum feedback. Det är inte kul. Nu räknas det ju inte ens poäng.
Nej. Och jag just det, jag har väldigt ont i benet så skriv hashtag Soko ont i benet boy. Eller Syndisoki som boy. Eller hashtag synd om Soko. Och ja just det, jag heter bara Soko för att jag gillar en serie där, en manga-serie där den heter Soko. Och den heter samma sak som en ganska känd film, alltså Avatar. Och ledsen för det konstiga ljuset, men vi filmar in på en mobil som sagt. Vi har 6 minuter har gått. Då har vi 4 minuter kvar på den här videon. Ja. Hashtag inte sponsrad. Vi Av YouTube. ha ha ha. Double kill. Skriv i kommentarerna vad ni ville se på vår kanal inom med det som inte har som är ja, det får inte vara typ ja något riktigt stort riksspel. Vi kan ta Overwatch och Fortnite. Det är de vi kan ta. Eller Battlefield om man vill. Men alltså, det är bara om jag vill. Det är bara om jag så spelar det. Fast Så att Erik man kan inte spela det. ja. Jag är inte lika bortskämd. Eller hur? Du är en liten sylpojke. Jag känner mig som en lantebo i min klass. För att idag pratar vi om hur man planterade potatis. Då trodde någon att man planterade med frön. Man vet det, lägger potatis bara ner i marken. Ja. Och så växer upp till ett potatisträd. Inget potatisträd. Nej, det växer upp till en liten potatis. Till många potatisar. Nej, det är en. Nej, många. Jag har ett potatisland hemma för den delen. Hashtag Sokolantisboy. Och hashtag Ulpemakiboy. Eller nej, hashtag Ulpemakiboy. Vi är så hashtagiga idag så det är inte sant. Skriv hashtagers. Alltså inte hashtag-märkena fast alltså hashtag-märket och sen andra gången ni säger hashtag, inte hashtag-märket och så taggen. Hashtag-taggen. Soko sätta parikon. Och vi är på 9 och min mobil börjar brännas. Känn på metallen då. Den är jättevarm. Och ja, just Vi det. slutar om 5, 4, 3, 2, 1, 0. Hejdå! Hejdå! Prenumerera! Gilla! Så ses vi imorgon!